välkomna till Game Time. Detta är Willy. Han bor här tillsammans med sin pappa. Pappa är snäll. Väldigt snäll. Lite för snäll. Ibland får Willy godis. Massor av godis. Och gorbis. Det tycker han är mums. Pappa, kan jag få en gorbis? Frågade Willy. Nej, nu ska jag läsa tidningen. Ska inte du leka? Sa Willys pappa. Men jag har inte ätit på en vecka. Aj. Sa Willy och höll sig för magen. Inga män, ut och lek med dig. Pappa ska se om det hänt någonting nytt i tidningen. Men Willy går aldrig ut och leker, för han sjunker ihop på golvet. Jaha, låt avsnittet börja. Sa Willys pappa. Jag rör så länge jag tycker det är gott. När jag mår dåligt är det så slutar jag. Det är det. Håkan! Vad fan, jag heter Alfons. Jag ska mörda någon ikväll. Hej, vad roligt att du är här. Jag tror att Alfons sover fortfarande. Ja. Hej och välkomna till Game Time. Ja. Hej. Och idag så ska vi spela Alfons Åberg bara överallt. Ja, bara titeln är rolig. Intressant spel, jag har inte spelat det i min barndom. Jag inte heller. Inte jag heller. Okej, okay, vi börjar spela nu. Ska vi ta den? Vi tar den självmordsbenägna nallen tycker jag. Nallet. Nallet. Okej. Okay. Bra, då börjar vi. Bra! Alfons, nu är maten klar, kom och ät. Och när är det dynamit, Harry? Jag kommer att spränga rum. Han har en pistol! Har han ritat leksakerna på golvet? Pappa, inte leka med maten! Varför har de lagt lingonen på bordet? Men det är väl normalt? Lingonen har hamnat ute till havs! De är i sjönöd! Jag måste då ut och hämta dem! Vänta, sa Håkan inte nyss? Lek inte med maten till sin far! Men fuck you! Nu körde jag på lingonen! Det ska man inte göra. Det ska man inte göra. Men han måste göra det för att plocka upp dem. Vilken typ av person är det här spelet till för? Alltså, det var en riktig mus. Oj, så kan vi köra på lingonen. Det var inget förresten. Ja, du ska inte ta bort körkort i alla fall. Jag undrar om de säger något spännande på nyheterna. Jag sätter mig ut i vardagsrummet. Telefonen. Ringer Aina. Min pappa har kidnappat mig, jag var bara ligger. Vi ringer Sus, är det Sus? Det är Sus. Hallå, ja? Slår din pappa dig, okej. Hon snurrar en sån där. Vänta, va? Kolla där. Vänta, jag var med och spela? Nej, det får du inte. Du är för liten. Så sa killarna på bögklubben till mig också, att jag var för liten. Dumma storkusiner, jag får aldrig vara med och leka med dem. Varför ser jag så glad ut då? Fan, ditt spel, fuck, satan. Ja, tydligt kvinnotema det här. Såhär, lingonveckan och menskakor. What? Rör inte tvn! Vad säger de nu? What? Nu alla barn är rasten slut, nu får ni komma in. De som inte kan gå in får stanna här på gården och leka bakåtleken. Jag kan visa er vad bakåtleken är. Alltså det är siffror överallt. Så kan man inte göra. Nej, så kan man inte göra. Nej, för det är ju helt fel att bryta gamla mönster och sånt. Alla flickor på ett led, alla pojkar på ett led. Alla svarta på ett, alla röda på ett. Jag kan gå på händerna, ända till Kina. Oj, oj, oj då. Han skiter i alla fall. Hur tänker du, är det sant? Hon bara, oj, oj, oj då. Ja, kul på dig. Ja, hej då. Vilka jävla douchebags. Vad fan har hänt på... Är han spöken nu, pappa? Åh, jag kan relatera till detta. Ja. No, Willy. Gå till White Trash-huset, där till vänster. Ja, nu ska vi bygga.
Varför är allting så jättedåligt photoshoppat? Kolla utklippningen på den kartongen. Kolla där och säg att det är lite dåligt. De hade en timme på sig att göra klart spelet. Åh, två olika slipsar. Men vet du vad? När man tar ut den härifrån så blir det till en håv. Vet du varför det blir så annorlunda? Det är hans fantasi. Ja, det, ja, det är fantasin ju. Men han är så fucking glad. Jag, så grejen är den, jag har ju ingen fantasi så jag fattar inte det överhuvudtaget. Nej. Så var det att du lekte med Beyblade över lite. Ja. Nu är jag jättetrött. Godnatt pappa. Han bara tittar där. Ja, fint väder då. Jag drömde en massa. Jag tror att han har sniat som in i helvete på någon tyngre drog till Håkan. Alfons. Var får du Håkan ifrån? Han ser ut som en Håkan. Det finns väl ingen jävla unge som heter Alfons. Förutom du som heter Alfons och kanske tittar på detta. Men... och gråter just nu. Men jag heter Alfons. Det är för mig är du en Håkan. Jag ringer honom. Ring någon annan än sustanten. Kan vi inte leka? Jag kan komma hem till dig. Jag kan komma hem till dig. Håkan svarade. Hej. Och ungen kom så snabbt. Han var redan i halv och väntade. Kan vi ringa den lilla tjejen istället? Kan vi inte leka? Nu kommer pappa. Det... och du ska inte leka med flickor. Hej. Han kastar fram. Va? Va? Sen är serverad. Jag tog med mitt bageri. Kom in om det kallar nu. Alltid. Alltid. Samtidigt. Alltid gör de på samma jobb. Så hon kom dit bara för att käka. Jävlar. Vad är det? Jag var snill. Tjocko. Om detta är fiskpinnar och gafflen är så stor. Då är... hans pappa där... fattig. Gult och rött blir orange. Om man blandar. Det hade jag ingen aning om. I don't give a fuck. Gult och rött blir orange. Om man blandar. Det hade jag ingen aning om. Hon säger det igen, han har ingen aning. Va? Men det är det jag säger, han är sönderdrogad. Det är en masktårta. Idag är rätt spaka, vet du. Det är typ något som det brisar, kan jag göra. Lasse Åberg heter det spelet. Han är snygg i alla fall. Ritpocket. Ja, vi gör collage. Kan rita. Tillbaka till växterna. Det förklarar ju synorna. Det här har vi Alfons. Där är den håriga tröjan. Och där är hans... joint i munnen. Alfons, gröten kallnar. Kom nu. Men chilla pappa, chilla. Varför är det fucking tändst? Eller en blue waffle? Googla det. Fuck, vad gör jag? Haha, nu är det stora sjöslaget. Det är roligt. När han måste säga att det är roligt, då är det inte roligt kan jag säga. Det är som att förklara skämt. Kvack, kvack, anka. Kvack, kvack, anka. Oj. Sen skulle jag ha ett festpaket. Det är ett festpaket, men detta låter som ett festpaket. Alla lyckade fester låter det som. Alltså, jag tror inte han sa festpaket faktiskt. Han sa fiskpaket. Jag ska ha ett festpaket. CD-skivorna, ja. Alfons, har du sett mina Rolling Stones CD-skivor? Nej, pappa. Ska vi flyga? Prova att åka iväg med den här? The balls. Nej. Bränslet är slut. Och han är mitt ute i rymden. Tillbaka till jorden. Va? Bränslet är slut. Tillbaka till jorden. Men vadå? Det är bara stänga av motorn så drar ju jorden tillbaka. Ja. Till gravitation. Har du aldrig varit i rymden eller? Ja. Alfons, kan du skicka lingonen är du snäll? Pappa, det är inte lingon. Det är rubiner. Och vi är köttbullsrövare. Alfons, ta det lugnt. Nu ska vi vara köttbullsrövare. Ja, oh, nej. Vilken fin. Diarréhav, vem var det? Vi är tysta. Vi är tysta. Okay, vi är tysta. Hur simmar han? Har vi inte varit i bajset? 15 minuter en kvart. I expansionen får man pizzabagaren. Det är det enda de lägger till i expansionen. Pappa, såg du det där slagsmålet på TV? Det är läskigt. Jag går hellre därifrån om jag ser ett slagsmål. Nej, man måste kunna försvara sig, Alfons. Och ge igen om någon ger sig på en. Slå honom i ansiktet då. Jag sa att jag inte gillar att slåss. Och så gick jag bara. Och fortsatte bygga koja. Men det är inte att bygga koja. Vad bygger du en koja av? Han bygger en bajskoja. Brukar inte du göra det, Johan? Jag känner mig stöddig.
Höll du inte på att leka med något? Alfons berättade liksom jättemycket för pappan. Pappan liksom kommenterade inte ens. Han lyssnade på ett ord av alltså. Jävla bidragssnyltare. Man sitter och läser tidningen. Det är säkert samma tidning som igår. Samma jag in. Det är hustlor innanför. Åh oh, jävlar. Smoke weed every day. Ja, det är fickelspökena. Det här är typ som Luigi's Mansion, fast bra. Det var inte bra, va? Det är nu du skulle ha haft de här kunskaperna du fick av hon flickejäveln. Sen att det inte finns ett vitt ljus som man kan börja med honom. Det var absolut inte piller med den bilden. Nej. Oj, vilken aptit. Han lyfter skeden en gång. Vilken aptit du har, du brukar aldrig äta någonting alls. Nu går jag ut i vardagsrummet och läser lite i tidningen. Fan vilket liv han har alltså. Nu ska vi dyka ner på havets botten. Men vänta, hur kan de dela tripp? Ja, nej. Gay right. Men vad är det där? Ja, alltså jag ska berätta detta för dig, vad det är för någonting. Vad var det? Jag kissnödig. Men du är ju på vattnet, det är bara att öppna dörren och kissa. Och där var det roliga slut. Nu har du varit i alla världar. Ja. Här får du min specialkamera. Och när, med den så ser folk nakna ut fast de har kläder på sig. Vill du äta med oss, Victor? Ja, gärna, om jag får. Ja, om jag får. Sen tar han mot maten och sen sitter han bara där och bara glor. Tack för maten. Han åt tack ingenting. Maten, den var god. Det är roligt. Wow, wow, det här är som Pokémon Snap. Wow. Fast utan Pokémon och skittråkigt. Nej, vi... Den är ju där. Nej, vi kan... Det här är ju en djurkamera. Vi måste skaffa alla achievements, Johan. Okej. Okay. Ja, nu fick vi ett fint kort. Det var ett träd i vägen. Ingen bra bildkomposition. This isn't even my final form. Jag håller med dig, Johan. Kan vi inte landa snart? Kan vi inte landa snart? Han förstör verkligen allt, en jävla snorunge. Han får som han vill exakt hela tiden. Mera! Bränn honom! Dö! Åh, vilket collage! Kan man inte skicka hem? Man får inte ens bestämma något. Ungen tar ta kniven och bara hugg honom. Alltså, ska vi fortsätta leka? För jag har typ gjort allting nu, tror jag. Vi har gjort allting. Okej, nu har vi spelat Alfons Åberg bara överallt. Mm. Och det var inte så jättemycket bara överallt. Det var nog bara... Det var nog... I deras lägenhet typ och hos farmorn. Ja. Och när han trippade runt. Ja. Han var ute i rymden och vände någon gång. Men det var rätt kul, alltså just där med fantasin. Alltså, lite så här, det var... Och ritgrejen var ju rolig. Alltså, ja, precis, den hade man kunnat sitta länge med. Men det var ju snyggt ritat. Det var charmigt. Och det var sött att de hade klippt ut saker. Ja. Och jag håller på att tappa min röst. Så. Det här spelet gör en sjuk. Ja. Ha det så bra på er, godnatt. Och så syns vi någon gång. Hej då! Hej då, vi syns snart. Allt är man allt för liten för att hänga med. Att bli ägd av alla större, nej, jag tycker det är fel. Man får inte vara med i leken, man får ingen chans. Men en vacker dag ska jag visa alla att du kan. Allt jag hör är bara stick iväg, lilla vän, dra härifrån. Det blir bäst om du gör så här, du fattar inte vad vi har på gång. Men jag vet du ändå tror, men en vilja mig inte höra på. Säg vänta tills du blir stor, då kommer du nog förstå. La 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 la. En gång när jag blev så tokig. Jävlar vad pundig jag har sett ut.